Hej och välkommen till en ny dag med Lambon. Nu börjar det dra ihop sig. Jag har kört ytterligare en kväll. Allting är klart nu utom interiören. Vi ska coata i motorrummet också. Men nu ska vi kolla på interiören. Och den är ju väldigt fin. Den här bilen har ju bara gått 2000 någonting mil. Men på 2000 mil då blir det lite slitage på mocka rattar. Som körs liksom utan handskar. De blir så här feta nästan jämnt. Det är ingenting ovanligt och det går ganska fort också. Och sen här har vi lite inte slitage, men det har blivit lite blank polerat liksom. Här har vi lite sommarna har gått upp lite grann. Det är ju för att man häver sig in och ut väldigt. Det är inte helt enkelt i en sån här bil. Gagarmattor och sånt där, det är lite smutsigt bara, så det ska vi göra rent. Men jag tror vi börjar och grovdammsuger. När man gör en bil invändigt så är det så här. Ja, men bara lyfta ur den här mattan med gruset på. Det liksom riskerar att det hamnar grus i dörrgångar och det ramlar ner liksom runt omkring där det inte ska vara. Så då börjar man grovdammsuga. Kanske blåsa lite grann med tryckluft. Och sen så börjar vi med... Börjar vi med interiören och vi börjar nog med ratten tror jag tar det. Så vi får bort. Stolarna, mockan eller alkantaren här är ju väldigt, väldigt fin. Så att det är inte som vi dammsuger bara och liksom våttorka lite lätt bara på det skinnet. Ja, vi får helt enkelt visa as we go. Du kan också filma in i taket som jag tycker är ganska snyggt med sömmarna där. Det är snyggt det. Ja, vi kör med vanligt sånt där smalt munstycke. Bara grovdammsugning nu, första steget. Ja, men typ så där. Som sagt, det är ingen idé att... Så. Så kan vi ta ut den här, köra av ur den med drill brushes. Så blir det snyggt. Hejsan. Jag ligger typ med huvudet för i en Lamborghini. På dammsuger den. Niklas har ja, telefon varit alltså. Ja, det var coolt. Och jag har en filmkamera i ansiktet också, så att du vet. Ja, inte skriker fula saker. Ja. Nu är ju pianolack, som ni vet, eller som många i alla fall säkert vet av egen erfarenhet, väldigt känslig, så vi tar och maskerar det här, för vi kommer vara med borste och pilla lite grann. För det räcker med att du tar den här borsten, även om den är väldigt, väldigt mjuk så är det här så känsligt, så att det kommer bli... Små små repor, som du ser typ i solsken. För att illustrera då vad som är, här ser man hur mockan ska se ut egentligen. Den är ju liksom mjuk och fluffig och ja. Du ser hur fibrerna lägger sig när du drar med fingret. Här när du drar med fingret händer ingenting. För här är ett fettlager som ligger med hudfett. Och det ska vi alltså försöka få bort nu. Och det gör vi genom att vi lägger på interior clean. Vi borstar och eventuellt skrapar och eventuellt dammsuger. Och torkar av smutset. Så det är inte svårare än så. Så lägger vi hyfsat och rikligt med interior clean. Som är ungefär vår normala brukslösning till 3%. Alltså 3 centiliter på en liter. Vi låter det verka en liten stund. Och sen har jag ett sånt här plastrakblad. Sen drar vi det. Det skulle verka i någon sekund. Ja, någon sekund, någon minut. Det ska man väl kanske egentligen göra. Men här ser man ju direkt att det är väldigt snuskigt. Och här ser du liksom det bruna smutset. Och sen när vi torkar nu. Ja, men titta. Nu är den borta, den här äckliga kanten.
Nu ser det ju lite blött ut alltihop här, men då kan vi åtminstone se att, att det går att forma mockan så att den kan gå att vända på fibrerna. Och då vet man att när det torkar så kommer det se rätt hyfsat ut. Men vi ska skrubba och fixa lite grann här nu så att det blir riktigt, riktigt rent. Kan ju visa borsten hur det ser ut. Ja. Mm. Smuts. Jo, men jag sa också det att jag skulle nämna det i filmen att jag ser fram emot att den här bilen blir klar. Eftersom att då ska jag sätta mig vid skrivbordet och göra klart en herrans massa andra saker som jag inte riktigt har hunnit med. Jag kan inte ens sätta fingret på allting nu utan jag måste sätta mig och organisera. Men det ska bli kul i alla fall. Eller kul vet jag inte, men det är väldigt nödvändigt att få det gjort. Det är både produktutveckling och vi ska bygga om på lagret och det ska planeras med det. Och så vidare och så vidare. Och vi har också fått mycket frågor så här. Gör en video om hur det ser ut på verkstaden och hur det ser ut på lagret. Jag vill ju gärna göra det, men känner så här att ja, men vi ska göra det, vi ska göra det, vi ska ändra på de där grejerna, vilket man aldrig hinner, eller inte förrän fram tills nu i alla fall. Så jag hoppas verkligen att vi inom relativt kort kan presentera. Sen har vi också så här flera bilprojekt och sånt som man inte har snackat om, så det är också någonting jag hoppas på att vi ska få hit alltihop och kunna liksom visa mer löpande hur vi jobbar. Det jag vill säga är att det finns många i skosvängen, speciellt så är det ju mässingsborstar man använder till att rugga upp mocka. Och det är ingenting som jag rekommenderar. Det går absolut att använda, men du ska ha lite koll på vad du gör för att de är ganska hård. Så att man, speciellt om den börjar på att bli ganska sliten, så är det lätt att man kan liksom gå igenom med en sån borste. Och en sån här ska det väldigt mycket till innan du liksom skrubbar igenom. Det var bara det jag ville säga. Mm. Och nu ska jag prova att det värma och se om det ser ut som att det är rent nog. Mm. Och då gör vi alltså det på väl 100 grader. Alltså det är inte varmt, utan det är bara som en hårtork. Eller inte ens det. Jag får bort det här liksom på något ett lämpligt sätt utan att smutsa ner sig själv för mycket. Ja, det går ju inte. Som sagt, det finns ganska mycket. Men då får man torka, så får man borsta lite grann, så får man köra lite till och så vidare. Så blir det snyggt till slut. Den här sidan börjar på bli riktigt nice nu. Och det blir en otrolig, alltså från att ha gått från så här fet och lite så här hård till det här har du grepp alltså. Här är det som att du håller i någonting som faktiskt håller fast handen. Och ser så här, det ser så här gorillalurvigt ut istället för äckelpäckligt. Ja, men medans det här torkar, nu är det här blöt. Jag har kört lite grann här med värmepistol, men det tar alldeles för lång tid. Vi har inte tid att stå och vänta på det. Så vi kan ju ta och torka. Här har vi massa damm. Eller massa damm är ju verkligen så i. Det är lite damm i alla fall. Men då tar man en sån här mjuk, fin interior brush. Drar vi liksom i alla springor och runt där det är svårt att komma åt med en duk. Så man liksom drar fram det. Som sagt, i det här fallet är det för lite damm för att hålla på med tryckluft. Men det är också ett alternativ. Och sen här har vi pianolack. Det är ju så vansinnigt känsligt så att man får till och med vara försiktig med en sån här pensel som är jättemjuk. Det där kan man ta en vanlig booster och en vanlig mjuk mikrofiberduk. Men vi tar alla knappar och typ så här runt omkring. Fäller ner nu. Ska vi se om... Oj, förlåt.
hur man justerar den här. Har du ingen liten sån här fyrkantig? Nej, det var en manuell historia på den här. Ja. Mm. Vad fan tror du ska få el när bilen kostar bara 2,2 miljoner? Så. Så drar man ner den. Ja, nej, men det kanske är viktbesparande å andra sidan. Det är ju en rimlig sak att anta. Nu har vi alltså ny duk till att torka instrumentbräda på och så vidare. Här framme har vi någon form av alcantara eller mocka alcantara kanske. Alcantara. I alla fall då så nu är det ju kanske någon liten host och nys, så att det är några små prickar här och sånt som vi också vill lösa upp, så det är inte bara damm. Så då tar vi lite interior clean. Och sen så bara torkar vi med lätt hand över det här lädermaterialet och även de här fläktutblåsen och den här grejen. Det är egentligen inga som helst konstigheter. Se till att du har en ren duk som fångar upp damm. Kör interior clean som inte är kopiöst extremt starkt blandad. Så är det bara liksom, ja, det är inga konstigheter alls. Nu då är den här dörren inte jättesmutsig, men det man gör är att man tar en duk med interior clean, torkar. Här ser vi att det är lite slitet, och det är ju bra, för annars skulle vi inte haft någon anledning att använda multisvamp. Vi kan börja med att den här alcantaran eller mockan, det är liksom, den är fin, den är inte skitig och så. Då tar du bara en, då kan du liksom vända alla fibrer åt samma håll i alla fall. Då ser den liksom renare ut ändå. Så typ. Ja, men vi kan säga, ser du den här blanka fläcken här? Ja, jag ser den lite grann. Vi kör och lite interior clean där. Och multisvamp, såklart. Så ser vi, oj, titta, pang. En sekund later så var det så pass mycket smuts. Här går det ju också att köra, vad heter det? Det har Niklas gått lös med svampen. Nu går det inte att hålla tillbaka. Nej, men det är nice. Då får man materialen riktigt rena innan man behandlar dem. Så kör vi lite leathercare här. Så det blir mjukt och skönt igen. Och sen så är alla nöjda och glad. Och sen vill man ju också elda i bilar. Det tycker vi är kul. Här har vi en tändare från Circle K. Som vi sponsrat använder, inlägg. Som vi använder när vi bränner av så de här fibrerna som sticker ut. Det är alltid kul att göra. Ja, men då är det ju där på den sidan har vi en fläck, vet jag, som vi ska ta. Mm. Sen så ska jag dammtorka lite till. Vi kan visa när vi fixar mattorna. Mm. Men sen så, ja just det, vi ska göra rent skinnet också. Det där kan vi göra en liten 50-50. Så gör vi. Nu på en gång. Det man kan tänka på en sån här bild då, det är att du har vita sömmar. De här sömmarna tår normalt ganska mycket. De blir inte skitigt speciellt lätt. Men om du gnuggar runt smuts, så försök att inte liksom dra över sömmarna. Men nu bara för skojs skull så kan vi göra en liten 50-50 för att visa hur fantastiskt bra det är med multisvamp och interior clean. Det gör vi med genom att använda interior clean och multisvamp så här. Och sen drar vi bara lite försiktigt så här. Och det gör ingenting om det kommer lite på mocka eller alkantaren heller, utan så där typ. Så väldigt lite blir det så mycket smuts av. Och så torkar man det där så här då. Det här är liksom en, just det, det var bra. Det här är ju den delen av sätet som är mest liksom påverkad av när man gnider sina byxor fram och tillbaks. Ja, och där ser ni hur fint skillnaden blir. Nice. Hur ser svampen ut nu då? Nice. Och nu kör vi alltså leathercare för att skydda och göra skinnet fortsatt mjukt. Spraya några sprut på en ren duk och
dra ut så här. Det ska inte ligga tjockt eller så, utan det är väldigt väldigt dryg produkt. Och sen så när du har lagt ut det och fått liksom draga en liten stund, så vänder man på duken och eftertorkar. Så. Vad gör du här då? Va? Vad gör du här då? Det är ett sånt här skinn är ju, det är alltså lackat, så att du har ju en topplack på det. Så att det är inte så att den suger åt. Det är därför man inte ska använda fett, för använder du en så här fet kräm, då lägger det sig ändå utanpå och drar åt sig ett ny smuts. Så det här blir liksom, den mjukar upp lite grann och det blir ett UV-skydd. Som gör att inte skinnet åldrats. Och det här är ingenting man gör varenda liksom städning, utan det gör man någon gång per år kanske, om man använder bilen mycket. Bara för att underhålla. Och det här är ju verkligen så här, det känns som original. Du får ingen blank och hard känsla, utan det är precis som en original ny skinnklädsel får du finishen. Så det är mycket trevlig produkt. Kommer vi även köra här, kommer köra lite grann på brädan och så. Ja, här har vi alltså skinnpanelen på dörrsidan. Är det, om det är en armbåge eller någonting som har suttit och skavt. Jag tar börjar nu att testa med interior clean och borste bara, se om jag kan lösa det. Nu har jag inte nyckeln i fickan, så nu kan jag inte dra ner rutan. Det får gå bra ändå. Och annars om det här inte funkar, då kör vi multisvamp som vanligt. Oj vad det vart. Fint. Det har varit väldigt, väldigt fint väldigt fort. Då kör vi så på hela dörrsidan, men då ska jag ta och hämta nyckeln så vi kan dra ner rutorna. Och sen ska vi... Det här är alltså en original Lamborghini Huracan golvmatta i tyg. Den har legat i bilen ett tag nu. Och då kan man, när man har fått ut den så här, då kan man börja med att slå ur den så, bara. På Robin så att det dammar. Nu var det väldigt lite damm i den här, men det är bra för då slår du lös. Då slår du lös sand och gruskorn och skit. Piska den. Ja, piska. Så. Ja, nu ska vi alltså göra rent det här. Nu är de här mattorna inte så där jättesmutsiga, men man ser att det är lite ojämnt insmutsat där med fötterna. Lite smuts här på loggan och sen de här kantbanden fräscha. Men det är ju så här jätteviktigt att när du lämnar tillbaka en bil, alltså när bilen är färdig, så är det ju skit sunket om kantbanden. Det är de som brukar typ så här vara. De man brukar missa. Så se till att få med dem. Men det är bara att lägga på interior clean. Ganska så flödigt. Om man har smutsiga tygmattor, riktigt smutsiga tygmattor, då gör man så här. Och när man är klar, så nu kommer jag bara torka dem här. Dammsuga och torka dem. Men när man är klar, då tar man högtryckstvätten och blåser ur dem. Och sen tar man en isskrapa och skrapar ur dem. Då får man ur mycket smuts. Men det här är inte svårare än så här. Man tar den här borsten och så kör man så här. Här får man också upp gruskorn, som ni ser om ni kollar lite grann. Nu kör jag loggan här, men den tar jag med den här borsten istället. Och så ska vi dammsuga ut den. Det är bara egentligen att se till att vi får bort smutsen som ligger här. Det enda det som är riktigt lurigt är den här vita, men det ser snyggt ut. Ganska snabbt. Nu kan du sätta på dammsugaren, Robin. Tack så mycket. Hola! Niklas, jag är lite stolt ut. Kan inte jag få sköta din Instagram? Jag får skriva var jag. Jag får sköta den och du får inte titta på den. Ja, så här fint blir det. Vi ska lägga tillbaka den här mattan nu, så kommer vi köra lite aftershots.